Jag antar det fick fast igen. Varför har det för pris nu då? Så vi ska inte prata om det. Nej, men alltså, du börjar med pratar om dig. Din kvast. Va? Din kvast. Jaha. Vad har du fått? Ja, jag fick ju ett pris efter matchen. Så. Ja. Ja. Okej, okay. Vi kan skippa matchen, men du fick ett pris. Ja. I vanlig ordning. Ja. Nej, det är inte katten. Nej. Jag kan börja, bara två korta frågor inte. Jag ställer en fråga till Jens som man inte fick något riktigt svar på. Det brukar vara så med tränaren, men så svårt helt enkelt. Det var några sviter som bröts. Ja. Det är en svite kvar. Okej. Okay. Det är att ni inte vunnit två matcher i rad sedan maj förra året. Okej. Okay. Det visste du inte? Det var mer än vad jag visste. Ja, men det är faktum. Dels ska man undra hur det kommer så att man på sådana sviter uppstår eller ojämnhet. Hammar, vi hade exakt samma svit förra till Allsvenskan. Nu har vi ju alltså då Sirius, Trelleborg hemma. Det snackas allt om en match i taget. Men många fans vill se den här sviten brytas. Det var ju inget som jag har tänkt på innan och jag har inte känt upplevt det sådär. Nej. Det är klart att vår ambition är att vinna varje match och det ser man inte minst kommer in på matchen i alla fall idag där vi egentligen går ut och vill spela fotboll, vi är offensiva, vill vinna. Så det är klart att hoppas vi kan vinna både mot Sirius och Trelleborg och resten av matcherna. Det är vår ambition. Mm. Det var inget som jag har tänkt på innan. Nej. Det är alltså skönt att ha två hemmamatcher nu idag på kort tid. Ja, visst är det. Det är alltid kul att gå ut och spela där hemma inför våra fans. Så att det ser jag fram emot. Nu kommer en jävligt jobbig och knäpp fråga. Jag kan klippa bort den. Men det var den här frågan vi ställde förra gången. Att du håller så länge. När jag träffade Jens efter domarpojkarna så hade jag en egen tes om det. Jag bad honom ställa frågan till det han gjorde. Det är så här. Det är du. Det är Sjölund. Det är Kennedy. Det är Zinedine Zidane. Jag fick reda på en kille till, Lombardo. Lombardo, en italienare. Ja, just det. Ja. Så finns det en kille till, om han spelade 4-5 år till, Fjölund, då stärks min tes ännu. Vad tror jag är ute efter? Ingen aning. Hård. Kan det vara någonting med generna att... min egen lilla tes? Sitter det så... Kanske. Ja. Men det ser ut den närmsta tiden av de här matcherna framåt. Det är vanlig träning imorgon, eller? Ja, det är dags både imorgon att analysera, lägga matchen åt sidan och sen full fokus inför Sirius. Och självklart ska vi allt för vinna och ta några poäng. Så att, det ser fram emot att få spela igen. Precis. Så att nu när man är besviken. I alla fall jämt i toppen. Trots absolut. Det här. Ja. Så att, på det bara. Absolut. Trevlig resa, hemma. Ja, tack. Hej.